Hej Sverige, vi saknar här nere på Euromod. Per Nordbring heter jag och jobbar på ett företag nere i södra Sverige som heter Raps. Och nu här nere på mässan så representerar vi en mjukvara som heter ZW3D som är ett väldigt potentiellt 3D-CAD-system till lågt pris. ZW3D är en lågpris-CAD-produkt som är väldigt kompetent med ytor och solider. Det är alltså en hybridmodellerare. Där finns även en verktygsmodul som är till formsprutade detaljer. Väldigt duktig på att skapa delningslinjer och delningsytor. Och så finns det även en 3-axlig till 5-axlig CAM-modul och allting är integrerat då. Vi ser framförallt en styrka då med den här att vi klarar att läsa alla de här CAD-formaten som finns från CATIA, SolidWorks, Unigraphics, Inventor, Step, IDES och så vidare. Och den gör det väldigt snabbt och kompetent. Där blir inte så mycket skadade geometrier. Finns det någonting mer du har berättat om produkten? Ja, det är ju lätt att lära sig att komma in i programmet och dessutom när man köper den här produkten så ingår där ett utbildningsmaterial som är integrerat i CAD-produkten. Så att man behöver inte betala pengar då för att gå och lära sig detta eller resa en massa reskostnader. Givetvis så kanske man inte kan lära sig allt med självstudier utan man får hjälp av en duktig leverantör som oss. Det låter helt fantastiskt. Ja, absolut, det tycker vi också. Ja. Vi har även en liten tävling i Sverige där vi låter ut trevliga priser och det skickar vi ut strax innan mässan. Och tänkte lämna över ordet till vår marknadsansvarig Jennifer. Berätta lite hur den tävlingen har gått. Ja, vi har haft en liten kampanj här nu då och vi har fått bra respons. Vi låter ut en iPod. Så ni är ju mer välkomna att tävla ni också, för tävlingen är inte över. Tack ska du ha. Tack. Ja, men då ska ni ha lycka till med mässan här nu och så även med produkterna i Sverige. Ja, det tackar vi för Tina och så får vi väl hjälpas åt att locka hit fler svenskar till nästa år. Det ska vi göra. Ja, det är bra. Tack.